Se vi faccio har odar har i plus 8 parentes o poi til 2. So har vi om jag skriver här igen a plus b, det här är regel parentes o poi til 2 är det a o poi til 2 är därmed 2ab är därmed b o poi til 2. So har vi i o poi til 2 är därmed 2 multiplicerar med vårt a är i. Vårt b är 8. Därmed b upphöjt till 2, alltså 8 upphöjt till 2. Så har vi i upphöjt till 2. Därmed 16i. Därmed 64. Och b. Så har vi i därmed 1. Parentes upphöjt till 2. Så har vi i upphöjt till 2. Därmed 2 multiplicerar med i multiplicerar med 1. Därmed 1 upphöjt till 2. Så har vi i upphöjt till 2, därmed 2i, den här blir 2i. Därmed 1c. Så har vi x, därmed i, parentes upphöjt till 2, så har vi x upphöjt till 2, därmed 2 multiplicerar med a som är x, och sen multiplicerar med i som är b. Därmed i upphöjt till 2. Sen blir resultatet x upphöjt till 2, därmed 2xy, därmed y upphöjt till 2.